Hej! Det här är Ivar Kristoffersson med en kvantastrologisk rapport på svenska för perioden den 5 till 11 december. Jag tar en vecka. Solen kommer den 5 att börja 13 grader i skytten och gå vidare till 19 grader i slutet av den här veckan i skytten. Och månen börjar den 5 i kräftan och går via lejonet in i jungfruns tecken. Jag rekommenderar den engelska versionen som jag också har gjort. Jag försöker göra ett komplement här så att det inte blir riktigt samma. Men de viktigaste delarna kommer med och lite nytt här och så vidare och lite nytt i den engelska. Vi har just haft en fantastisk fullmåne. Jag hoppas ni såg den. Jag tror du såg den. Det var helt otroligt. Vad fin den var i solnedgången igår när jag spelade in detta. Och den hände ju vid en portal, en stjärnportal, Antares Aldebaran, denna axis, med de kungliga stjärnorna Antares i 10 grader i skytten och Aldebaran 10 grader i tvillingarna. Och Aldebaran är jag ifrån, min sol är direkt i anslutning till kungliga fixstjärnan Aldebaran. För all de Elohim, the shining one, de första, de gudomliga på ett sätt. Men det finns, det vi alla, vi har alla denna möjlighet, denna gudomliga kärna i oss. Men det här med religionerna och sånt är ju väldigt mycket i händerna på de som kontrollerar våra värld sedan flera hundratusen år tillbaka, Anunnakis. Och om du är intresserad av att lära dig mer om gamla kulturer så rekommenderar jag Gaia.com. Gaia.com, kanal på internet som inte är speciellt dyr. De är som en Netflix för spirituella människor. För att öka medvetandet. Och där finns en serie som heter Ancient Civilizations. Ancient Civilizations. Och där finns flera fantastiska videos om den gamla kunskap som nu kommer fram. Så att detta rekommenderas. Vi har i den här perioden då solen i skytten. Det är, och vi har Venus där också, vi har Saturnus och Merkurius på tillbakagång. Och detta är en skytten är en kvantvisdom om alltet, om källan och sanning. Och tillsammans med Jupiter och Skorpionen så är det här en magisk tid där saker och ting kommer upp till ytan. Och vi har också Neptunus i fiskarna som symboliserar anden, källan men också illusioner som det finns gott om. Och det gäller att vi befriar oss från de här illusionerna inifrån. Vi hittar vår kontakt, vår egen kontakt med källan. Och Merkurius tillsammans med Saturnus vid det galaktiska centret är en Merkurius på tillbakagång, en stark energi att observera oss själva inuti, vad händer? Och att verkligen låta vår hjärna vila och utnyttja den kontakt som finns i källan av ingenting. För att det här hjärnstyrande eliten som finns på jorden och det system som finns som sprider rädsla via tv, media och så vidare har planterat in så mycket oro och så mycket skit i våran hjärna som vi behöver befria oss från. Just att stilla oss och bli kosmiska och komma ner i oss själva in i cellerna och hitta den här ljuset som finns i oss var och en. Vi har då månen som går först i sitt hem,
kräftan och i opposition till Pluto i stenbocken. Sen kom in till lejonet och den åttonde så kommer det att, jag kan visa det här, se om vi har, kan dela här, jag tror detta är kanske den tionde, ja. Så att jag går tillbaka till den åttonde, här har vi den 8 december. Och då kommer månen vara här i lejonet tillsammans med norra Norden, vårt kollektiva mål just nu, och tillsammans med dvärgplaneten Sirius, moder jord, fruktbarheten här. Och den stora stortrigonen av eld är tillbaka, speciellt om vi räknar in Eris också tillsammans med Uranus. Eris är en gudomligt kvinnlig energi av, jag kan det bara peiska, men som verkligen stör det styrande, som bryter, precis som den svarta månen Lilith, som inte accepterar den styrande makteliten och den järnkontroll som vi har varit i och är i. Så att här finns en stor trigon som ni ser med mycket energi att ta hand om den här efterarbetet efter fullmånen som var. Och att fortsätta kontakten med stjärnornas energi i oss. Och Jupiter här i Skorpionen kommer upp i en kvadratur. Det är alltså en utmanande energi inombords till Norden. Detta är då som ett sidosteg för våran verklighet just nu, och lösningen är att skina, att tillämpa de här kungliga lejonets energi i våra liv tillsammans med känslorna. Jag vill dra en runa för den här perioden, och det är den här, den fick jag nyligen också. Vi ska se om jag kan dela pollen här av. Denna som betyder resande. Vart är vi på väg? Tillåta oss att resa i vårt inre. Vagnen, hästen, men också då stjärnorna. Portal som finns, som ni kan se mer om i gaia.com. Och jag har fortfarande en rea utav mitt sidostegshoroskop, 40% fram till den 26 december, också utav stjärnfröhoroskopet. Rea 40% fram till den 26 december, se detaljer under här. Och jag önskar gärna få mer, jag har fått några kontakter, jag vill gärna få fler kontakter med intresserade personer och grupper i Sverige som gör astrologi på svenska. Jag har mest kontakter med USA och andra engelska vänner. Och jag vill gärna utvidga, träffa, utbyta erfarenheter här i Sverige. Så att hör av dig om det är så att du känner eller är med och så vidare. Och var rädd om dig, ta hand om dig och utnyttja den här skyttens energi av visdom och sanning. Tack för att du lyssnade, och var rädd om dig själv.